Jag ska visa dig ett litet trick i Canva studentapp som kommer att underlätta för dig. För efter några terminer med Canvas så kan studentappen se allt mera kaosig ut. Och alldeles särskilt om det har varit väldigt mycket grupparbeten i dina kurser. Men det här är enkelt att städa. Det är så enkelt att jag rekommenderar verkligen att du städar upp så här åtminstone en gång per termin. Högt upp på appens startsida finns en länk för att välja vad du vill ha på startsidan. Tryck på den. Och principen är helt enkelt att det du har en fylld stjärna framför är det som visas på appens översikt. Jag har redan valt bland kurserna och nu är det dags för mig att välja bland alla mina grupper. Så jag rullar längst ner för där finns grupperna och så letar jag upp gruppen för det grupparbete som är aktuellt just nu och trycker på stjärnan framför så att den blir ifylld. Och sen är det klart. När jag går till översikten igen så har jag bara den gruppen med på startsidan. Enkelt, smidigt och överskådligt. Det du behöver komma ihåg det är att om det blir fler grupparbeten längre fram, och det kanske det blir, då kan du behöva göra om det här för att få med även den nya gruppen på startsidan. Och skulle detta grupparbetet vara färdigt så kan du ju faktiskt släcka stjärnan för just det här grupparbetet.